Okej, Oskar, välkommen ner. Upp på ytten, vinkla in i knä förkäpp nu! Då kör vi. David, mannen, leden. Knä! Hela vägen nu, Oskar. In i knä, förkäpp, tydligt. Kom igen. Förkäpp. Nu! Nu! Strul med stavarna. Kom igen, Oskar, noga nu då. Stå upp och vinkla in i knä mot käppen. Vinkla in i knä. In i knä, nu! Nu! Noga nu, med plötryck. Thank you.
Fram i ytterarmen innan käppen. Och bara vinkla nu då. Fram med armen bra. Och vinkla. Klar. Kom in David. Vi fixar det. Ytterarmen fram. Stå upp. Vinkla knäna. Vinkla knäna. Nu. Bra. Nu. Bra. Tre meter före käpp. Knävinkel klar. Tre meter före käppen. Vinkla knä. Nu.